Förenkla. Log av tio. Log av tio är samma sak som... E log av ett menar jag. Log av ett är e därmed Log av tio. Ehm. Log av ett är samma sak som tio upphöjt till noll. Och log av tio är samma sak som log av tio upphöjt till 1. Det vill säga 0 plus 1. enligt definitionen då. Så har vi 1. E, jag vet inte om jag kan förklara mer men enligt definitionen så har vi 10 upphöjt till X är lika med Y om och endast om. Eh, x är lika med log av Y som vi har 10 upphöjt till 1 är lika med 10 om och endast om 1 är lika med log av 10. Det är den som vi har använt och naturligvis 10 upphöjd till 0 är 1 så att 0 är lika med log av 1 det finns en annan bemärkelse här också vi ska göra det här på det här hållet till exempel äh, log 1 säger så här Logaritmen av 1 multiplicerat med 10. Det är exakt samma som den där. Så har vi log av 10. Det ska vara 1 också. Så det finns olika sätt att räkna. Ska vi titta på b nu då? Jag jäktar en annan penna. B. Så har vi log av 2 tredjedelar. Multiplicerar med 3 Log äh, Från log 1 då Log 1 har jag använt i, det, i b Så att Gör jag så här Och sen gör jag så här Log av Vad blir det? Mm -hmm -hmm -hmm. Den blir 1 Och den blir 1 Då blir det 1 bara och vi har visat redan att log av ett är noll.